Ni kommer få se sport på ett sätt som ni aldrig tidigare upplevt. Det här, det är atleterna. Oavsett hur ont det gör så kommer jag aldrig, aldrig sluta springa. Nu när det börjar bli allvar att man riskerar att åka ut så kommer folk förändras. Även om jag vill vara avslappnad så är varenda muskel anspänd. Man tappar liksom kontrollen över sig själv. Atleterna, premiär snart i ettan.